Jag övernattar i främmande hem. Det var länge sedan jag hade något eget, att jag har förlorat luktsinnet. Jag ligger i främmande sängar och drömmer främmande drömmar som jag bara med möda lyckas ta mig ur. Mina ben fångar på flykt fastsmidda vid tidens straffstockar, orkar inte längre förflytta sig över denna jord. Jag har inte ens ett papper till hands, så jag får skriva på mitt hjärta, som är vänt ut och in. Det är därför det gnisslar, som jordaxeln på nätterna, och riktar mitt ansikte mot det omöjliga.